berätta hur det var nu. Men vadå? Du sa att... Vadå? När du jobbade på hotellet ja. Som vakt. Ja. Att du, nej, du jag var dörrvaktmästare i Sheraton Hotel. Du hade upplevelse av någon... vadå? Men jag ska säga till er. Jag arbetar i Sheraton Hotel från 1979 till 1984. Och det var att jag var dörrvaktmästare. Och då jag vill inte samla pengar av prostituerade och ge till ledningen. Jag vill inte medverka att jag ska få godis för Mick Jagger, Johnny Cash, Bob Dylan och andra som måste få spruta eller sniffa godis och sälja till hotellgäster. Men saken är att Jakob Isaac Henry Hunold, som var dåtiden från 1982 och till jag var där 1984, växtställande direktör, efter sin uppdrag i Sheraton Stockholm, han köpte kontant Grand Hotel i Zürich. Och i Grand Hotel i Zürich, Schachen av Iran, hade sin residens hyrde för 99 år, betalade på en gång kontant i den hotell. Två, det var i alla fall att Hunold var samarbetade med Kendra Bereda, en bordello mamma som hade i Solna Jungfru dansen 27 eller 29 nummer sin egen bordell med 7-8 fast anställda prostituerade. Vilket år är det här? Det var 1979-1984. Mm. Men det var 1982 när Hunold kommit som direktören. Och det var också att från sociala, de tagit barn, någon social förläggning. Och de var halvbedövet och de serverade till pedofiler. Det var så. Det såg, som jag såg det själv? Jag pratar om 1982-1984 när Hunold var direktör. Och plus att Sheraton hade på 18 våning, våning 8-5, rum på reparationslista. Och på den reparationslista varit fem rum och de hittar på en ska tapeter, andra golvet, tredje ventilation och liknande. Men det var bara påhittningar. Men det var ett svart spelkasino. Men de där barnen, hur gamla var de då? Under 11, runt 11. Gud, gud. Det var så. 9, 11, garanterat. Men de i varje fall överlevde? Ingen aning, de var serverade dit till, vad heter, till i alla fall hotellgäster som har tjock plånbok. Och då i alla fall, det finns också eskort som var kört från någon social förläggning fram och tillbaka. Och jag kan bara säga att det händer 1982-1984 när Hunold var direktör. Det upplevde du själv? Det har jag sett, som jag sett. Och jag, varsågod, en sekund. Ja. Jag har här någonting att bekräfta min vittnesmål. Hallå. Här var jag som dörrvaktmästare i Sheraton. Snyggingen. Ja, alla damer sprang efter mig. Det tror jag. Ja. Det är sant. Och du kommer inte ihåg vilka människor som var inblandade i det här. Har ni sett också vad händer i USA under Bill Clinton, Tina och Hillary Clinton? Men pedofilerna, de är högst. Deras namn. Det var 1982-84, hur jag kan komma ihåg. Ja. Vad de gör och de var utländska gäster. Mm. Oh shit, min knapp gått. Ja, men bra, ditt minne har inte gått i varje fall. Min minne har inte gått. Må det vara med oss. Ja.